inne på en toa. Smider planer över sommaren. Planerar allt så jävla noga. Har alla svar vid något för 55. Nattbussen stannar redan utanför Sandra. För Johan lackade på främlingsfobin. Ordningsvakten som de flesta andra. Olagligt överfull av adrenalin. Och det luktar som jul i vida akutcyklar. Ingen kom och hämtade mig. Bröstkorgen är som ett ground zero. Ett Fårskinnstearaway. Jocke A-man inne på ditt fönster. När du vaknar klockan 25. Som följde med dina misslyckade tankar. På bussen hela vägen hem. Med dina käkar som en alligator. Och dina ögon som en rädd kanin. Du har kört helgen i en kopiator. Så veva ner din jävla rullgardin. Och det luktar som jul i vida akutcyklar. Ingen kom och hämtade mig. Bröstkorgen är som ett ground zero. Ett Fårskinnstearaway. Thank you.